Ja, vi hade ett antal mål vill vi nå och det var ett fokus på våra produktionsplatser. Och det var förbättra samarbetet, inte bara inom och mellan skiften utan mellan fabriker på samma ort och även upp och ner i organisationen. Andra utmaningar vi hade var att vi hade jobbat med en person- och organisationsutveckling som innebar en hel del förändringar på chefskapet. Samt att man skulle öka stoltheten att vara att jobba på Paroc. Jag är väldigt, väldigt nyfiken på vad konstnären kan ha för roll i samhället. Och hur det kan se ut. Och jag vill prova den i nya forum. Jag vill undersöka hur viktiga är vi egentligen i samhällskroppen. Det som var största skillnaden tycker jag är att jämfört med andra projekt. Det är att man lyckades få fram och nyttja hela den kraft som finns i den breda personalmassan så att säga. Tidigare har det varit mycket chefernas projekt. Men det här blev medarbetarnas projekt. Vilket skapade en väldigt bra entusiasm och engagemang i hela organisationen. Vilket utifrån AIRIS-projektet smittade av sig på alla de andra utmaningarna som vi hade och drev parallellt. Och det är därför vi ser det här som ett smörjmedel för de ordinarie processerna. Oj. Oj, ja. Jag tar med mig många bilder av människor, miljöer, konflikter höll jag på att säga, men det behöver inte vara med. Människor och miljöer, situationer som jag, när jag rör mig i min lilla konstnärsvärld, aldrig skulle få se. Där jag kommer in i det hela, om jag kommer att göra research på ett annat sätt då, så kommer jag ändå utifrån som en betraktare. Jag fick vara i en miljö som jag aldrig skulle varit i annars. Och det lärde jag mig mycket av, de här ansiktena och mötena. Så. En helt annan syn när det gäller medarbetarskapet. Både i att ha ett betydligt bättre samarbete mellan fabriker, inom fabriker och så att ett bättre klimat rent arbetsmässigt. Sen så ser vi också genom att det här hjälpte till att nå alla våra andra projekt så har vi haft en stor produktivitetsförbättring under samma tidsperiod. Utan att haft investeringar som har gjort det här. Och det är också Paroc har blivit kändare på produktionsorterna genom att vi har fått ett enormt genomslag i media, vilket vi inte hade med som vare sig mål eller beredskap från början. Ja, den har påverkat mig, inte kastat omkull mig faktiskt, utan den har påverkat att från att kanske ha en mer outtalad aning om att det här är ett sätt att agera i samhället, i världen som konstnär, så är jag nu fullständigt övertygad och gör det ganska mycket. Så att jag har blivit övertygad i min övertygelse. Dels är det att för att ge sig in i ett sånt arbete så krävs det ju, ja, rent ut sagt mod, alltså att våga göra på ett annat sätt. Sen så är det viktigt att nyttja förankringsfasen. Att sprida information, framförallt nyttja erfarenhet från andra företag över att det här arbetssättet fungerar. För man kommer mötas med en ganska stor skeptism. Och så är det ju när man gör någonting annorlunda. Och sen att vara trygg i metoden. För den fungerar. Så att låt organisationen driva projektet. Och visa att man har den förtroendet att man kommer lyckas. Jag fortsätter ju liksom att utveckla. Till exempel flera koncept. Så jag har utvecklat ett koncept med kickar som handlar om kreativa kickar. Ja. Kreativa kickar som bland annat förankrar värdegrund och kommunikation och ledarskap.
Och de hade jag nog inte, eller de hade jag inte utvecklat om jag inte hade kommit i kontakt med Tilt. Så att jag gör det, och sen även har jag nu blivit intresserad av att försöka skriva lite grann om hur påverkar såna här möten även in i våran konstform. Hur påverkar det som för mig som regissör och skådespelare? Så det har väckt en nyfikenhet här.